Jag vill tipsa om den här boken, Ulf Lundells Vardagar 2, som är den andra boken och följaktligen i hans dagboksserie. Och dagen idag, när vi spelar in det här, är 12 maj. Då kommer Vardagar 3 ut om hans liv 2019. Det här, Vardagar 2, Vardagar 1, har handlat mycket om hans barndom, hans liv, hans trätor med vaktbolag, fantastiska naturskildringar, och sen så ondgör han sig över över slentrian TV och annat, och folk som bara är för ytliga. Han är politisk, väldigt politisk. Han skräder inte orden. Dessutom så är han väl en av våra största nu levande konstnärer. Han skriver böcker. Han spelar in musik. Han målar tavlor. Ja, det är en man som man kan få mycket lärdom av, tycker jag.